Är du less på Saab, Mogge? Ja. Varför då? Han står här och planerar att sälja bilen i delar och köpa något annat. Inte så mycket. Well, jag ser att du har ju proffs liksom. Nej, jag är utbildad. I vad då? Jag skulle ha haft en bredare skruvmejsel. En spackelspade vad vi ska haft. Oh, har inte vi sådana? Det finns en bild någonstans med det här och sen en kryss igenom. Ska vara jävla vild den här sitt. Ja. Alltså, hur mycket cirkaflex tog du? En tub. inte så mycket, bara en tub. Men då ska vi försöka linjera upp den här, va? Ja, fan. Styr det där. Om du styr den där sidan så styr vi efter typ en halv centimeter. Ja, typ någonting sånt där. Byter du karossen, då måste vi se till att inte fucka upp bagageluckan, för vi kommer behöva ta den med sig. Fan vad sådana här små vingar gör sig bra ändå. Stekaste. Det blir knug. Tydligen känner vi oss extra modiga idag. Jaha. Jag känner mig väldigt modig, men min bil har funkat. Ja, du är ju väldigt beroende. Du har ju kört, hur många mil du har kört nu? Typ 200 i alla fall. Någon sånt. Så din bil... I alla fall 150 plus. Ja, precis. Så fyra till eller något sånt där. Det tänker man inte göra någon skillnad. Är det något som går sönder i Danmark? Ja. För den lever om. Ja. Nej, vi tänkte åka och väga. Nej. Har vi om några gissningar innan vi ger oss av? 1250. Med eller utan dig? Utan mig. Ja. Så 1250 och jag ska gissa på att 360 hamnar runt 1000, 1100 max. Eller något sånt här. Kanske, jag kommer inte ihåg vad tjänstevikten var. Men jag tror att tjänstevikten kanske var 1100. Någonting. Nej, jag kommer inte ihåg det. Men det ska bli spännande. Så vi får se ifall... Så vi kom hem någonting. Det hade varit trevligt. Ja, det hade varit trevligt. Ja, ja. Åh nej, det regnar. Vart är grejen? Den är där uppe än. Ska vi prova nu då? Kliv ut, tjockis! Åh, oh, bra gissat! 1260, du sa 1250. Ja. Det var fan... Är du seriöst, kasta ut allt skräp som ligger i den. Ja, jo, då så är vi då, då har du dina 1250, vet du.
klockan du va? 11.40. Fast med ett sätt däck på taket. Oh, det tänkte jag inte ens på. Det här ska fan vara riktigt alltså. Takkorgen väger väl förmodligen, hela den väger väl en 5 kilo. Kanske. Fast han räknar inte 5 kilo som då. 11.20. Ja, det var fan värt, det var värt 20 kilo. 11.20 med full inredning. Inte så illa. Nej, det verkar vara bort 5 kilo på takräcket alltså. Ja, säg 11.15 då. Mobilvideo, för det här var, jag hade inte tänkt spela in någonting idag. Så du kom till garage och undersökte en läcka. Ja, vilket... Vi hittade läckan på en gång, så det var ju bra. Det är lätt fixat. Ska vi packa in i garaget? Oj. Det där skulle... Det var en dålig idé. Fast vänta, men... Fixt! Fast medan den är så här, då kan man faktiskt se vad som... Vad är det igår? Vad är det här för någonting, Morgan? Åh, det är fest! Slet av hela fästet från armen, what the fuck? Ja. Det är det, du kan inte bygga på shit. Du är vifto med den här magnum. Ja, alltså. Okej, nu är han. Nu bor han här. Nej, det var fint. Ja, jävligt tydligt. Hur ska vi få in honom nu då? Ja. Ja. Kan vi svetsa ihop den där fästena igen? Eller bara sätta dit nya fästpunkter? Jag vet inte. Kanske. Vi får svetsna på den andra sidan. Ja, vi får se. De måste lösa i alla fall. Jo. Jag tänker inte svetsa på plats, det blir jobbigt. Jag tror att du kom hit i alla fall. Fattar om du hade släppt efter vägen. Aj. Snyggt byggt. Fräsig kärra. Det är vårt jävla flingsynda. Den här fanvagnen har varit AIDS ända från början. Åh nej. Viktorskärmen, den som var pristin. Ja. Vi gick ganska hårt, vi kom fram med rost. Ja, typiskt. Nej. Vi måste fan och sen treva över. Ja. Satt hårt som fan. Hej! Så är jag. Åh nej. Det där damm vek vi själva. Aj. Så. Åh, nej. Vad fan. Kolla den här torden. Tror han att det här tänkte funka? Oj. Oljeläckarsgång i 2. Ja, men oljeläckarsgång, det är ju kinda, det vet vi. Allting är gånger 2. På den sidan. Men vi fick inte spansk flagg. Nej. De, ja men det var. Ja. Och jag fick inte på svettstiften heller. Och du fick inte på att kranen, två olika kranen. Nej. Och att den... Kontrollverk, CEO, någon vän. Jag går igenom utan katt. Med Åge! Yeah.
bra för dig har jag hört. Nej, vi behöver byta lite grejer. Lite grejer, ja. Ja, vevlager. Ja, jo. De sa det. Den nöp ett tag. Vill du höra på den? Nej, vill jag det. Jag vet inte om det är... För kameran. Du vill höra på den. Det enda som kommer hända är att höra, för det syns ingenting. Oh. Stanna fort och stäng av tändningen. Ja, det är för att jag får hålla gas för att den inte ska dö. Jaha, något sånt då. Ja, det känner vi ju igen. Nya vevlager på Ebba. Dandil. Du tror att du kommer undan med... Käften, nya vevlager bara. Dandil. Ja, okej. Okay. Målen inte, men nu kan jag sätta 19T på Subaven. Oh! Ja, men... Ska vi knuffa in han och ställa han vid allt annat skräp? Jo. Hur kommer det sig att vi tar oss en säsong och sen exploderar det? Ja. Nej, förra tog vi oss inte en säsong. Nej, det är sant. Men hur mycket har du kört den här säsongen då? Du har kört typ lika mycket, ändå smällde. Det är sant. Jag tror det har med ditt tråg att göra, ja. Men du har ju ett nytt tråg. Ja, men din design på det. Jag tror att han suger torrt när du sladdar. Kan vara. Kan vara. Ja, jag tror att det är något sånt, ja. Det var ganska drygt. Fast förra säsongen hade vi till med en skvallplåt. Mm. Det hjälpte inte. Nej. Den här säsongen har vi ingen skvallplåt. Nej. Den här säsongen har vi i oljevolym. Ja. Så nästa säsong kör vi båda. Nästa säsong blir torrsum. Nej. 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 Jag har fan inte råd med pumpen ens en gång. Skärp den nu, Jocke. Är du less på Saab, Mogge? Ja. Varför då? Han står här och planerar att sälja bilen i delar och köpa något annat. Köpa delar? Finns. Du kanske kan... Turbon kan jag ta. Nej, inte du. Nej. Nej. Varför får inte han? Men vi ska kvar turbon till nästa bygge. Han ska kvar sprida till nästa bygge och så ska han köpa 6 cylindrar, ska han bara köpa 2 till. Ja, men tanke bara att de där spridarna kostar mer än allting så skulle jag också spara dem. Jag sparar allting av värde. Som jag kan använda till nästa bil och sen det som jag inte kan använda till nästa bil att sälja. Det är spridarna och turbon. Ja, det är det. Det är det. Pumpen, den är också bra. Ja, vi avslutade en ganska dålig säsong med... Ja, ni hann inte ens börja säsongen. Ja, nej, det är det jag menar. Han har kört en daily. Ja. Bäst. Du har ju fått ett par hundra mil med honom då. Eller fick? Ja, jag fick typ 400 mil. Du, varför han körde hem, man? Ja. Samman gick bara av en gång. Ja. På vägen hem? Nej, men det gick ju av här vid garaget. Jag backade och så gick en skärm. Ja. Vi gick en skärm av. Ja, jag gick av. Vi svetsade nytt. Vi svetsade om länkarmen för att få tillbaka det. Som vanligt var det en massa saker vi skulle göra. Vi skulle fixa framvagn, förstärka bakvagn. Och sen... försöka vara på banan så mycket som möjligt. Vad har ni gjort då? Ja... Måttet av det. Nej, men det var bra att vi inte gjorde det, för motorn rasar ju. Men det hade varit fränt. Hade varit fränt att rasa på banan den i... Men det är väl så taskigt mot funktionärerna som får gå och spela i sand. Men du, då sprängde du så pass? Nej, men hade jag varit på banan hade jag sprängt så pass. Då hade jag inte släppt. Alltså du tänker ge upp på Saabarna? Nej, på Saab sug. Köp inte Saab. Men det är billigt. Du kan inte... istället BMW M50 B25 Turbo. Du kan inte säga att det inte är billigt. Du skulle ha kört M50 B25 Turbo. Jag är sugen på att bygga en E36. Ja, fast jag var 6 är gud för... De håller för skit. Då behöver du bara 2 spridare till. Ja, exakt, då behöver jag bara 2 spridare till. Fast jag skulle sålt 19T och köpt en stövel. En TB70. Ja, typ. Eller de motsvarar runt en valid. Ja, vilket är typ TB70. Så det är nästa bättre lycka nästa år då. Ja. Men då kör han BMW. Har du tänkt att du har råd att bygga något nästa år? Nej. Tänk dig, då var det ju ett jävla... Ska vi öppna upp den och kolla för att vi kan peta in nya vevlager? För vevlager var typ 300 spänn eller vad det var. Kan jag peta in nya vevlager, då fan går en säsong till. Bland ångerna, säger. Ja, en skvallplåt. Men en dag till vågen nere för att byta vevlager. Och när det inte funkar, då håller jag stumt tills den exploderar. Nu blir inga Vasa vevlager nästa under, det blir stake. Sen ska vi hänga. Ja. Vi får göra det här i alla fall. Ja. Den här ska vara klar. Den är klar, det är ingen fara.